Hej allihopa och välkomna ska ni vara till Hot Lava, spelet där man ska springa, man ska hoppa, man ska klättra, man ska göra massor med andra akrobatiska konster. Men vad man än gör, nudda inte golvet, för det är fullt i lava. Och det vill man ju hemskt gärna undvika. Det är ett väldigt, väldigt intressant tema runt det här spelet och jag skulle jättegärna kunna berätta om det. Men jag har någonting sjukt mycket bättre. Så sätt er ner, håll i hatten, spänn fast säkerhetsbältet, för nu kör vi. Let's go! Ja, hur häftigt var inte det där? Alltså, GAT, Global Action Team. Alltså, det är så sjukt häftigt. Det är precis som taget ur en 80-tals tecknad serie. Det är riktigt, riktigt häftigt. Jag har varit verkligen överrumplad när jag såg introt första gången. Galet bra. GAT, Global Action Team. Men som sagt, just nu är vi Hazard och jag tror att det här är lite grann sådär, jag tror man är ett barn och det här är fantasin. För det var ett vanligt vardagsrum och nu är det lava. Just den här lilla banan, det är ett, och så ropar mamma att det är dags att gå lägga sig. Just det här är då ett intro, jag ska säga mer bara för att kunna lära sig lite grann om hur man ska kunna spela. Och det finns någon här som väntar på oss. Vi ska se om vi hinner se han. Ah, där! Det var Lord Sludge! Där har vi Lord Sludge. Vart har han tagit vägen nu? Åh hej, jag måste hoppa här. Global Action Team! Yes, där har vi han. Lord Sludge. Lord Sludge, han är då den onda karaktären i vad jag skulle vilja säga är då det här 80-tals tecknade serien. Nu ska jag säga här, man verkar kunna få lite såhär lite tips och tricks om vad man ska göra. Nu ska jag bara hoppa här och hoppa till den. Yes. Inte trilla ner. Ajabaja. Ah, där kommer Lord Sludge. Jag visste att det skulle hända. Jag spelade faktiskt första banan. Det stod att nu ska jag säga här, play. Det finns inte så många banor. Det har gym class, sen har vi school, master class och sen så finns det lite andra vad ska jag säga, banor som inte är upplåsta än. Men gym class, vi kan köra den bara för att det är en väldigt bra tutorial över hur man spelar. Alltså det här är sjukt häftigt. Då har man spelat Hot Lava. Det är det man sitter och spelar. Nej, vad var det där? Hade jag en emote? Nej. Too far away. Okej, jag kan inte spraya. Jag kan spraya här. Hazard! man har fler... Så här, man kan tydligen skaffa utrustning. Eller så här, typ olika sprayer och grejer. Vi är alltså på en skola. Det här spelet... Om jag inte har sagt det. Nej, det har jag inte alls sagt. Det här spelet är en beta. Det är därför det inte finns så många banor än. Verkar jobba ganska frekvent på att det ska komma nytt. Gym Jam är den första banan vi ska spela. Man kan spela single player, man kan spela multiplayer och man kan spela multiplayer tillsammans med massa andra. Vilket är sjukt trevligt. Här har vi en snubbe. En blå Hazard. Hej på dig! Okej, hej då. Nu är det dags att hoppa in i banan. Gym Jam. Det här är den banan där man får lära sig hur man ska kunna spela spelet. Så jag tänker att vi kör den. Då får man lite tips och tricks här. Det är väldigt varmt, så hoppa inte i lavan. Och det tänker vi definitivt att det ska vi inte göra. Den här vill jag plocka upp. Visst fanns, där fanns det en oh my god, vilket dåligt kast. Nu struntar den här. Vi ska hoppa vidare. Så. Alla de här, vad är det?
Det är typ en blå, den blå grejen. Det betyder att du slutar banan. Jag ska svinga mig som Indiana Jones. Det stod inte Indiana Jones, det stod bara Indy, men jag vet att det är Indiana Jones. All right, det här är ganska enkelt. Den här tutorialen var faktiskt väldigt bra. Man får lära sig precis hur man ska spela. Åh, herregud, det höll på att gilla. Men det är lugnt, jag kan det här. Åh, hej, hej. Så svinga sig i lianer, man ska svinga sig efter i såna här pinnar. Man ska hoppa på studsmattor. Och så sen ska man då givetvis... Aj! Man ska inte trilla ner i lavan, för då blir det illa pela. Det här var någonting som var väldigt, väldigt spännande och intressant för mig. För tydligen så kan man hoppa runt hörn. Det är lite svårt att göra det i verkligheten på det där sättet. Nej, jag hoppar ner i lavan. Råkar man trilla ner i lavan så då får man gå tillbaka typ där man var. Man behöver inte göra om så mycket. Okej, nu ska jag se. Åh, hej. Så där. Jag glömde faktiskt att det hjälper en hel del. Där är klister. Det hjälper en hel del om man faktiskt använder musen också och tittar till höger och vänster. Klistret där gör att man kan hänga i luften lite längre. Så här. Oops. Okej, jag satte mitt märke där. Åh, hej. Bara för att jag kan. Jag klarar det här. Det här kan jag. Åh, hej. Alltså parkour. Det här är en riktig parkourbana. All right. Just det, det var en trampolin där. Yes, jag har den. Åh, här ska vi hoppa. Whoop. Nej. Åh, nej. Först, var skulle jag nu då? Inte ner där. Okej, till den här. Åh, hej. Yes. All right. In i skolsalen. Ska hoppa hit och hoppa hit. När man spelar den rätta banan. Nej. Alltså direkt ner i lavan. När man spelar en bana så finns det fullt med massa kort. Och de här korten, de ska man ta. Vad man ska ha dem till, det vet jag inte än. Men det ska vi säkert kunna klura ut. Så där. Det där var första typ som ett tutorialbana. All right. Hazard klarade det. Min tid. Ni ser, 4 minuter var min förra tid. Så att jag tog lite längre tid på mig då. Men jag verkar inte ha fått någonting mer. Nej, jag är fortfarande på brons. Jag är alldeles för långsam. Alldeles för långsam. Okej, tillbaka till menyn. Nu är det dags att hoppa in i nästa bana. Ska vi se. Play. Och då ska vi köra school. Den här banan stod det att man skulle kunna klara på... Jag tror det stod 5 minuter. Och sen fanns det ett till cap på jag tror det var 12 minuter. Jag gjorde den inte på 12 minuter. Det tog jättelång tid att göra banan. Vänta, vad är det här? Nej, pogo stick! Åh! Pogo trial? Vad är det för någonting? Det måste jag prova. Kan välja den. Hold action. Find all the checkpoints. Okej. Start trial. Ah, vad coolt. Okej, det här var inte alls jag hade tänkt att vi skulle titta på. Men vi tittar på den då. Pogo stick, yes, kom igen. Det är sjukt nice. Doing, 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 doing. Yes. Nej, jag missade. Nej. Okej, ska jag måste hoppa upp på den här. Varför kan jag inte hoppa på den för? Ah, jag måste... Måste ta ladda upp. Man kan inte bara trycka på... Måste trycka på hoppknappen också. Nej, det var för kort. Det är för kort. Ah, den där missade jag. Den ska jag ha. Så. Så. Åh, herregud. Det här var inte alls det jag hade väntat mig. Nej, kom igen. Du måste skämta med mig. Alltså, pogosticken, den var inte alls lika lätt att styra som allting annat. Nej, jag missade den. Du måste skoja med mig. Skämtar du med mig? Sådär. Så. Nej, kom igen. Kom igen. Yes. Jag ska inte ner där, jag ska ju upp hit. Okej, pogosticken var otroligt omständig att köra. Jag vill inte köra pogosticken. Den var jobbig. Alltså, kom. Jag ska bara upp. Så. Yes, så nu. Så, och så. Boink.
Nej! Nej! Okej, nu. Nej! kan jag hoppa ur den här? Ja, vi ska köra lead trial. Det kan jag göra sen. Det där var inte alls det jag hade väntat mig. Oh, titta här, det är ett kort. Det är de här korten jag pratar om. Korten som man kan hitta. Vad är det här då? Nej, det är fel. Jag ska hit. Bort var någonstans? Det var här. Här inne. Det här vi har det. A, B, C och 1, 2, 3. Nu ska vi köra lite parkour. All right. Alltså den där pogo stick challengen, den var, alltså den går att göra, men det var inte därför jag skulle visa. Det är det här spelet. Jag känner att jag har någon här som är med mig, som är efter mig. Är det dit jag ska eller är det? Det måste vara hit. Ja, just det, jag ska hoppa i den här. Det glömde jag helt bort. Då tar jag den här vägen. All right. Kom igen, jag klarar det här. Oj. Man måste ha tunga rätt i mun. Och så får man och så ska man helst inte stressa som jag gör. Aj! Varför hoppas jag därför? Så man skulle i och för sig kunna hoppa på den här också. Det kanske är lite lättare då. Om man gör rätt så blir det lätt. Om man gör fel, det blir svårt. Som ni ser, det här är ju, man kör ju som samma bana som man gör som man springer på när man ska gå till sina låtsasbanor. Man använder sin vansinniga fantasi, sin galna fantasi, inte vansinnig. Den är bara galen. All right, kom igen. Hej! Och hej! Och är den här skoppa på? Ja, där. Det var den. Det skulle kunna vara fel. Bounce. Okej, okay, det här betyder att jag ska kunna hoppa på de här ballongerna. Vi ska se här. Och om jag hoppar på ballongerna. Bonk. Och där hade jag grejer att hålla mig. Och hej. Så, då har jag tagit mig över. Vart skulle jag nu då? Var det här nere? Ja, här nere är det. Ibland blir man så förvirrad. Det är så många saker som man kan hoppa på. Så man vet inte riktigt vart man ska ta vägen. Ah, där uppe i taket har jag en. Och den ska jag till bouncen. Whoops. Jag vet inte vart det är rätt. Ja, det vart rätt. Ja, det vart rätt. Nice. Jag tog en genväg. Jag tror seriöst att jag tog en genväg. Men det är lugnt. Det får man göra. I det här spelet så är genvägar, det är helt tillåtet. Och så hoppa förbi kanten. Och hopp. Är det en sax? Kan jag ta saxen? Okej. Okay. Hej då saxen. Trevligt att råkas. Nej, det var inte alls det. Och där är en till sax. Kan jag ta de här grejerna? Jag kan ta allting. Kasta bort. Nej, inte en lunchlåd. Det var en bok. Och så tar vi en till sax. Vad är det här? Ett prov. Ett som var fel. Och det var ett F. Då slänger vi den. Det finns inget bevis längre. Bara inte det var mitt prov. Det hoppas jag verkligen inte. Åh, hej. Nu ska jag hit, säger jag. All right. Nej! Vart är jag? Ja, här är jag. Nu är jag med. Ibland glömmer man bort vart man har landat. All right. Så, splutt. Jag skulle önska att man i någon bana skulle bli jagad av Lord Sludge. Så att man får verkligen springa för glatta livet. Är jag här? Så jag tog mig hit alltså, okej. Okay. Men det gör ingenting. Det är lugnt, jag fixar det här. Jag kan. Jag kan om jag vill. Whoop. Oh my god! Jag kan inte alls. Men jag kan om jag vill. Jag kanske bara inte ville riktigt den där gången. Så, splutt. Det är mycket lavasplutter här. Alltså du måste skoja med mig. Alltså jag tror jag blir... Okej, okay, så där får man inte göra. Så här får man göra. Så. All right. Nu har jag det här. Jag har det här. Det här är lugnt. Det här ska inte vara svårt. Det här ska vara lätt. Nej, det ska inte alls vara lätt. Vissa saker är svåra. Åh, hej. Bra momentum, bra fart. Så där ska man göra. Hoppa på den och så hoppa upp här och sen ska jag hoppa hit. Yes. All right. Så där ska det se ut. Kan jag hoppa hit, tror jag. Och så borde jag kunna hoppa till den här. Woohoo!
Nej, det kunde jag inte. Eller är det hit ska man kanske? Ja, här är det. Oj, aj, aj. Okej. Ja, jag får börja där. Nice. Upp på den här. Upp på den. Upp på den. Och på den. Och sen så var det ingen... Nej, det var ingenting mer. På tvn kanske. Nu ska jag hoppa upp här. Men hur tog jag mig... Hur tog jag mig då? Ah, just det. Nu ska jag hoppa runt här. Så. För jag ska hoppa upp på den här. Jag ska på röret. På röret. Och sen ska jag... ska ner på den här. Åh! Herregud, det hade kunnat gå riktigt illa. Och så måste man komma ihåg att man faktiskt kan... Eller man bör faktiskt vända på muspekaren. inte... Man ska inte vända på muspekaren åt något håll när man ska hoppa rakt fram. Men man ska... Okej, sådär. Men framförallt när man hoppar runt hörnen, då är det väldigt viktigt att man vänder på muspekaren. Så... Hej! Nu du. Vart var jag skulle? Jo, jag ska hit. Jag ska upp. Jag ska upp här. Så. Och... Hej! Hej på dig! Yes, kom igen. Då ska vi hoppa till den här. Hopp! Och hopp! Alltså det... Nej, vart tog jag vägen? Okej, där. Så, kan jag bara släppa här. Så. Tänk om man fick göra så här på sin skola. Det hade varit helt fantastiskt. Nu ska jag se, ska jag hoppa hit. Hoppa här. Jag vet inte, var någonstans... Ja, just det. Man kan... Såna smala saker som man skulle kunna tänka sig att... Ja, men det här kan inte jag gå på. Men det kan man faktiskt gå på. Så man måste faktiskt inte hoppa ner i lavan. Det är hela spelet går ut på att inte hoppa ner i lavan. Det är det man inte ska göra. Men man måste ha sina ögon med sig, tänkte jag säga. Man måste ha ögonen med sig för att kunna... Alltså nu, det här är ett skämt. Alltså jag orkar inte. Sådär. Man måste ha sina ögon med sig för att kunna se vad man faktiskt skulle kunna använda. Sådär nu. Åh hej, åh hej, åh hej. Och sådär. Alltså ibland är det inte tvärlätt. Vi ska se, jag ska upp här tror jag. Så, yes. All right. Nu ska jag på den här, tror jag det var. Här kan man inte gå. Jag vet inte vad som händer om man försöker. Nej, det går inte att gå in där. Det är förbjudet. Upp på den här tror jag det var. Nej! Var inte det rätt väg, eller? Jag vet inte, jag måste kolla. Där ska jag hoppa. Och sådär. Jo, jag tror basken att det var rätt väg. Alltså. Åh, herregud. Kom igen! Snälla. Alltså, så här svårt är det faktiskt inte. Egentligen inte. Det här ska vara ganska enkelt. Om man bara landar rätt, då är det lätt. Det är... Nej, det är kanske den där ska hoppa till. Ja, så var det. Ibland så gör man det lite svårare för sig själv än vad det behöver vara. All right. Och boink. Yes. En liten basketkorg, men det är lugnt. Jag har det här. Och så hopp. Och hopp. Boink. Boink. Ah, så vad? Okej. Ja, jag behövde inte stå tag i det. Nej. Kom igen. Kom igen nu, Hazard! Det är du och jag. Nej, Hazard, snälla rara. Du måste lyssna på mig, du måste göra som jag säger. Okej, det är så här. Vi gör det på ditt sätt då. Vi gör den vanliga vägen. Inget tricks. Okej, Hazard, han verkar inte vara en trixare. Oh, Jesus. Det var nära ögat. Så, åh, hej! Hazard! Nej, Hazard är en viss en trixare. Yes! Vilket snyggt parkour-trick. Jag är nöjd. Jag kunde vara nöjd om jag inte hade fallit ner i lavan. Men sånt i livet, man får inte allt här man önskar sig. Okej, kan du bara... Var ska vi gå nu då? Ska vi hoppa dit? Okej, vi hoppar tillbaka här. Inte... Oh! Hazard! Nu får han skärpa sig.
Fast egentligen så kanske det är jag som borde skärpa mig. Men det talar inte om för någon. Nu ska jag se där. Alltså det är hit. Det är hit jag ska. Så. Alltså det, man känner verkligen så här hur de har byggt en stor parkourbana här i gympahallen som man är i. Alltså jag tycker att det är fantastiskt. Whoop. All right. Kom igen Hazard. Yes, vi fixar det här. Just det. Här ska jag hoppa på den. Alltså fatta vilken fruktansvärt rolig gymnastikdag om man... Nej, inte ner i lavan. Vilken rolig gymnastikdag man skulle kunna ha om man fick göra det här. En sån här parkourbana. Då det hade jag tyckt om. Hade ni vågat gå en sån här parkourbana? Skriv gärna ner i kommentarsfältet. Åh nej. Och när ni ändå håller på och skriver i kommentarsfältet så lägg en... Nej, Hazard! Okej, hoppa ner i lavan så jag får börja där jag vill börja. Okej, här. Jag fick inte börja längre fram. Som sagt, när ni ändå håller på att skriva så lämna en liten tumme upp för spelet. All right, kom igen nu. Jag har det här. Tunga rätt i mun. Alltså, det är inte lätt att hoppa på de här. Fast man ska lyfta ner det. Ah, där är målet. Där är målet. Hopp. Yes, kom igen. Hoppa på den här. Och så hoppa upp här. Där har vi en guling. En gul snubbe. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Nu ska jag säga, nu ska jag hoppa upp här. Hej. Hej. Åh, hej. Nej! Det var så skämt med mig. Alltså, det Nu måste jag fokusera. Okej. Gunga fram och tillbaka. Fram och tillbaka. Hopp. Och hopp. Och hopp. Kan jag stå här? Vi ska stå här. Här kan jag stå. Yes! Ja! Ja! Jag börjar närma mig. Nu ska jag... Nej! Okej. Gunga nu. Hazard. Hazard. Det är du och jag. Yes. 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 Yes! Ja! Och så hoppar vi. Inte hoppa utanför. Inte hoppa ut. Nej! Alltså Hazard på riktigt. Hasse Hazard. Jag trodde vi var kompisar. Jag trodde vi var kompisar du. Du och jag. Whoop. Det kanske han också trodde, men han tycker inte det. All right, nu är det dags. Nej! Alltså det är inte sant. Det är inte sant. Jag hoppar ner i lavan igen. Jag måste börja om på rätt ställe. Annars hade jag fått sprunga runt hela vägen. Nej, gjorde han tummen upp där. Han bara, tumme upp för avsnittet. Tumme upp för pattan. Tumme upp för spelet Hot Lava. Tumme upp för mig, tänkte han också säga. Men det nej. Okej. Hasse Hazard, han kan få en tumme upp också om man vill. Eller om ni vill, givetvis. Whoop. Oh, whoop. Nej, ja. Jag skulle till röret där. Jag måste ta mig till röret. Röret är målet, det är dit jag vill. All right. Gå och så hoppa. Hasse Hazard. Undrar vart jag ska när man går upp. Så. Yes! Okej, vart ska jag ta mig då? Kan jag ta mig hit? Nej. Okej, jag ska bara ner. Whoop! Okej. Vill jag hoppa ner här då? Inte det. Det är vad det gör. Hoppa inte utanför. Jag tar en boll. Kommer. Där har massa folk. Ska vi kunna kasta på andra uppe? Nej! Det gick inte att ladda skott. Men jag kastar så här då. Whoop. Ja! Han fick den! Ja, så bra! Ryggsäcken då. Nej, det gick inte att kasta. Dåligt. Okej. Så sjukt roligt. Det där var första banan med Hazard. Okej, okay, det såg 25 minuter. Men faktiskt, till mitt försvar så fanns det flera kort. Jag hade hoppats att korten skulle vara kvar, men det var de inte. Det fanns jättemånga kort som jag lyckades fånga. Jag klarade fortfarande inte målet på 12 minuter, vilket var ganska tråkigt. Så jag har fortfarande bara 2 stjärnor på den där banan. Det var inte alls bra. Men bättre kan man. Vad har vi här?
The Bunny Queen. All right. Vad häftigt att man får springa runt här i skol på skolan. Där har den varit. Pogo Trial. Ska jag prova en Pogo Trial igen? Min far ska ha det kortet. Woop! 18 av 16. Men vi kan göra så här. Vi kan gå tillbaka till menyn. Ni såg 32 av 60 blåa kort hade hittat. Nu ska jag säga top shelf. Här kan man då välja vilken hjälte man vill spela. Här har vi då Hazard och sen så har vi Tsunami. Tsunami låser jag faktiskt upp när man eller man låser upp Tsunami när man då spelar klart första skolbanan som den som jag nyss spelade. Så här hon. Och man ser det är ju så typiskt det så här leksaksstuk på de här. Sen är det två karaktärer till och det är ju då Genforcer och Lex Explorer. Jag tror Genforcer, det verkar vara hon som är ledaren för det här för det här gänget. Och så har man Customize, det pratade om tidigare. Man kan byta då olika hattar och man kan byta saker man har på ryggen antar jag. Man ser liksom, det är liksom hål här så man kan typ trycka dit en sak kanske. Eller nej, det är kanske en skruv. Det här är någonting, en klocka eller kanske saker man har på sig. Typ gadgets. Jag tror inte man kan fightas i alla fall. Emotes och sen så kort, jag vet inte. Någonting, jag har ingenting. Jag har ingenting och här var sprayarna då. Vad var det mer? Jo, jag fick ett playset. Ett playset har jag också fått. Den måste vi öppna. Jag vill öppna den. Vad finns i playsetet? Och wow, vad är det här? Nej, vad massa saker! Vad spännande! En pil ner, okej. Okay. Equip, tack. Vad är det här? Nunchuck! Equip, ja tack. Can't touch this. Equip, ja tack. Och en Slime Zero Collectible. Equip, tack så mycket. Sen kan man köpa playsets. För jag har 150. Okej. Okay. Nu ska jag se, jag måste kolla vad gav det här då? Toy Shelf. Alltså jag älskar musiken, den är kung. Vad fick jag här då? Ingenting. Nunchucken. Ja, då har han dem på sidan. Okej, okay, det är bara så här kosmetiska saker. Det är så här, typ lootboxar all over again. men det finns så här, många, många fler banor. Vad jag har missat? I skolan så är det Middle School Mischief, Repeat the Grade, Senior Trip. Alltså det finns massor med banor här som man ska göra. Sen har vi Masterclass. Jag kan tänka mig att det lär vara ganska svårt. Playground finns som sagt, det är inte låst än. Det här är återigen bara en beta. Men det här får vara slutet för denna lilla episod. Tumma gärna upp avsnittet om ni vill se mer. Jag känner att det finns ju fortfarande fler banor att spela. Det finns massor med kort att kollekta. Det finns uppenbarligen massor med andra grejer att låsa upp och alltså hitta. Ja just det, det här är ganska intressant. Det står så här: du har inga vänner som är online. Det är så här: du har inga vänner. Men det är bara vänner som inte är online. Så att det var det. Men återigen, tumme upp, kommentera och om ni inte redan gör det, lägg en liten prenumeration på kanalen så ses vi i ett helt nytt avsnitt. Till nästa gång, det är jag som Pattan. Vi ses i en ny video. Hej då!